bjuda på? Jo, jag vet att de har lagt första bud över utan priset. Nu sitter vi i glassmaskinen. Och jag har hjälpt att plocka blåbärlagt. Och sen gjorde vi blåbärsglass. Vi har ju satt ett stopp på 1,815 så det blev upp i snabbt. Vet du vad, mamma? För att det var så många som var intresserade. Det blev en toppendag. Ja, jag vet. Men vi pratar då på lunchen i vårt. Då sa vi att vi kanske ska se oss om efter något annat så vi kan rusta själv. För det är så otroligt mycket folk när det är så ny skick. Då vill alla ha det. Så kan man köpa något för mycket mindre pengar. Och sen leja folk att rusta. Men typ göra det själv. Då klarar man sig ändå undan kanske en miljon istället för att köpa något. Så vi ska bara byta fokus igen. Jag tror vi inte har bråttom eller vad man kan leta dem. Nej, så gör vi absolut inte. Då kanske man kan köpa och sen rusta medan vi går på.